Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi testa massor utav smink. Vi ska bland annat testa de nya färgglada liksom små nyheterna från Isadora. Det är också massa pennor här, super excited. Jag har också någonting som ni har bett om så himla länge. Alltså nu snackar vi så himla länge. Och det är putty bronzer ifrån Elf. Jag har nya läppprodukter ifrån Maybelline. Och jag har lite andra godingar som jag hoppas att ni taggade på. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Och ni vet ju att jag har jobbat tillsammans med Lyko väldigt väldigt ofta. Och det är för att det är en av mina absoluta favoritsamarbetspartners. Och ja, Margareta 15 kan ge er 15% på i stort sett allting hos Lyko. Alla detaljer står här i bild och även under videon. Så alla produkter jag använder är länkade här nere. Gå jättegärna via länkarna och använd jättegärna min rabattkod Margareta15 om ni ändå ska handla. Okej? Okay? Good. Nu tänker jag att vi ska hoppa in i den här videon. Alltså jag hade från början tänkt att göra typ så här ett full face Isadora. Och sen så kom jag på, åh ni har bett om den här. Och åh jag vill prata om den här. Och jag tänkte bara att vi kör på. Och ni vet ju också att Lyko har ju allting. Hudvård, parfymer, smink, hårvård, you name it. Och jag tänkte att jag skulle börja prata lite mer om parfym. Och jag har blivit en sån himla parfymnörd. Alltså det är helt sjukt, jag älskar parfymer. Och det här köpte jag i paketet till den här videon ändå. Det här är Alien ifrån, säger man, åh, det här med att uttala saker hörni, jag är ju så himla dålig på det. Okej, jag ska göra ett försök trots att jag är så dålig på att uttala saker. Det här är i alla fall parfymen Alien ifrån Mugler. Det är ju inte så man säger det. Det här är liksom en riktig kultfavorit. Och den här är så jävla god. Det är typ, det här är 30 ml flaskan. Det finns större om man vill ha det. Den är typ fräsch men söt, vuxen men ändå ung. Förstår ni? Jag älskar allting med den här. Alltså jag är så jävla dödsimponerad. Jag tycker den är så himla fin. Jag har använt den de senaste dagarna. Den är helt magisk. Men som sagt, min kod gäller ju även på de flesta parfymerna och sådär. Så att jag hoppas att ni hittar er någonting roligt. Men nu ska vi hoppa in då. Jag ska börja med mina ögon. Jag har faktiskt plockat fram det här. Det här är nytt men typ inte nytt för mig. Det här är LO Cosmetics borstkit med deras så här stora borstkit. Och jag har jättemycket LO Cosmetics penslar när de fortfarande såg ut så här. Men de har ändrat dem lite. Och jag vet också att de har ändrat några av penslarna. Nu ska vi se här om jag kan få ut den här. Så jag tänkte, why not? Jag har lite annat. Åh, nu ska vi se här. Jag har lite, jag har lite annat LH Cosmetics som jag tänkte vi skulle prata om idag. Så jag tänkte, gud vad fint det här blev. Varför inte prata om, de har gjort om puffen eller? Nu är jag lite rädd. Okej, jag måste först diskutera puffen. Alltså jag, de här ni sett tusen gånger, jag ska hitta den här. Jo, de har ju nog gjort om puffen. Eller så är det bara att de här är så jävla använda. Alltså jag har två eller tre såna här puffar. Och de har jag använt typ dagligen sedan LH Cosmetics släpptes. Ja, kanske att de var så här mjuka. Mycket lovande i alla fall. Puff! Sedan är det ju då deras stora 310, deras stora typ puder och multiborste. Highlighterborsten är ju en av de absolut bästa på marknaden. Jag tycker att de är lite mjukare än vad de har varit. Spännande! Och sen har de ju då den stora fluffiga, som inte är superfluffig, utan den är mer, ja men den är väldigt bra som en sån här mittpensel tycker jag. För att verkligen, oh fan den här är också mjukare, de här är mjukare. Men det, de är jättebra blända med, lilla pencilbrushen. Och den platte, lite större. Lilla läpppenseln som också är en platt mitt liten. De här har de definitivt gjort någonting med. Det här kan jag säga, jag ska slänga bort de här. Det kan jag säga direkt här och nu. Den här är smalare än vad den har varit. Jag skulle säga att man får mer, det här är 333. Jag skulle säga att man har mer kontroll med den nya. Och den här är definitivt smalare. Eyeliner-penseln, jävlar vad smal. Okej, nu ska inte jag göra någon eyeliner idag, men det kanske jag skulle ha gjort. Det där kommer jag testa så, men vi ska i alla fall använda det här lilla kittet. Och det här är typ allting som man behöver ha till ett fullt ansikte. Och puff är ju mitt absoluta favoritverktyg. Nu tror inte jag dock att jag tänkte att jag skulle använda så mycket puder idag. Men, älskar puffar. Om jag använder puder så använder jag nästan alltid puff. Jag har blött också min LH Cosmetics svamp som också är härlig. Den är lite hårdare än de flesta av mina favoritsvampar är, men så fin på huden, jobbar, ja, den är supertrevlig, jag älskar formen. Så att den är lite hårdare än vad jag är van vid, men jag älskar den ändå, har gått igenom jättemånga såna här. Vi börjar med lite ögonskuggsbas och Gloss God som har min absoluta favorit ögonskuggsbas har ju också den på Lyko. Så den går att köpa där.
Och den heter alltså Eyeshadow Base, alltså deras That Base. Och jag har den i färg nummer 3. Vill ni ha ett annat bra alternativ som jag brukar prata om när jag pratar om från Lyko, så tycker jag att Revolutions Ultimate Eye Base är jättebra. Och jag har den ljusaste färgen i den. Okej, okay, am I excited or what? Det här är Isadoras nya ögonskuggor. Och de har ju bytt förpackningarna. Ni har ju sett Isadoras såna här små, jag ska öppna båda så ska ni få se, quads skitlänge. De har alltså släppt en blå och en typ mer lila och grön. Och så är det en sån här liten, alltså, det här tycker jag Isadora kan börja, alltså, sluta med. There's no point. Ingen kommer använda den här, vad ska jag göra med den här? Nej men så här ser de alltså ut och jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Men de har ju då, jag har buntat ihop dem bara för att jag inte skulle slarva bort dem inför videon. De har ju då de här nya färgglada kajalerna. Och de ska vi definitivt använda något av dem, framförallt tänker jag i vattenlinjen. Kanske någon annanstans också, vi får se. Men kanske gör jag någon färgglad liner moment, vi får se. Men de har de i alla fall släppt, så jag tänker att jag ska tänka på lite vilka typer av färger som de ska använda. Men de här ser så fina ut, jag tycker det är jättekul att Isadora har gjort mer färgglada grejer. För de har gjort jättemycket fint färgglatt förut, men de är aldrig kvar i sortimentet, jag vet inte. Let's try this. Jag tar 303 som är den här lite mindre tror jag först, eller ska jag gå direkt på den lite större? Fuck it, jag tar den lite större först förresten. Det här är 304. Sen tror jag... Jag tror att jag kör den här blåa. Från, nu ska vi se då... Ocean Breeze heter den här koden. Och som sagt, alla produkter är ju länkade här nedanför. Om ni... Åh, jävlar, vilket fint pigment. Nej, men alla produkter är ju länkade här nedanför om ni är osäkra på vad saker heter och sådär. Jag kan säga det direkt att den här penseln har de gjort mycket, mycket fluffigare. Och det tycker jag är jättebra. Det blir mycket lättare att blända och packa på samtidigt. Det gör mig jätteglad. Och jag älskar ju sådana här typ kompletta kit eller vad man ska säga. För det är så mycket lättare för någon som kanske inte har så mycket penslar eller ska ge bort i present eller så. Whatever. Och kunna hitta ett bra kit. Alltså nej, vad fin blå. Oh my god. Jag tror bara att jag vänder på den här penseln. Sen kommer jag ta den här gröna i den andra då som heter Lemonade Vibe. Och hoppas att den också är fin. Den blå är definitivt mer pigmenterad, men det är inte någonting, alltså, den här får ingen själv av mig, för att den inte riktigt är lika pigmenterad. Det här är verkligen pasteller. De ser inte så pastelliga ut, tycker jag, i pärnen, men på ögonen, så jävla fint. När jag har mitt hår så här lockat, jag har ju inte borstat ut dem än, så får jag lite så 80s vibes. Alltså, lägg av, vad himla fin alltså. Jag tar den första platta som jag använder till ögonskuggsbasen, tar ut lite ögonskuggsbas på min hand och skär ut ett half cut crease. Och det kan jag inte göra samtidigt som jag pratar, för då kommer det definitivt 100% inte att bli bra. Längst ut så tar jag lillfingret och klappar på ögonskuggsbasen så att det bländas ihop med ögonskuggan längst ut. Och det viktigaste här tycker jag är att man är ganska lätt på handen, så att man inte fluffar upp utsidan på ögonen. Går tillbaka lite i den blåa och klappar uppe på, så man bländar ihop så att det inte blir en hård skarp kant här emellan. Nej men alltså jävlar vad fin. Den här blåa är magnifik alltså. Jag tar den lite mindre platta penseln ifrån LO Cosmetics som heter 301. Och så testar vi den här lite gulare i Lemonade Vibes. Som är, den är inte riktigt skimrig tror jag. Ganska pudrig. Jo då, den är skimrig. Det är inget superskimmer, det kan jag säga direkt. Det är mer av ett ganska mjukt skimmer, men det kommer ju bli fint till det här tror jag. Alltså det behöver inte alltid vara jätte liksom boom, men det är fint. Alltså det beror lite på vad man gillar, men det här blir definitivt lite mjukare. Kolla vad fin. Och den drar jag då ut i det blåa. Så jag lägger ingenting på det blåa utan jag tar penseln och drar ut i det. Så att det automatiskt bländas ihop. Jag tror att jag tar nu en sån här, det här är alltså Intense Eyeliner Precisions. Det här är Isadoras i färgen 73. Och jag hoppas att de här är very blendable. Okej. Oj vad krämiga. Åh, gud, de är väldigt väldigt mjuka, så akta så att ni inte slår av något, men gud vad krämig. Okej. Jag tar av det här som jag har kladdat med.
så börjar vi om. Jag tror att jag helt enkelt, jag kommer komplettera med den snedskurna. Men jag börjar med att måla till den här lite bara längs hela fransraden. Alltså den är helt vansinnigt krämig. Jag tar lite av det här på den snedskurna som jag hade på handen redan. Och så hjälper jag till att blända den här. Det ska bli spännande att se om de här torkar ner helt. Om de gör det så är det här en av de krämigaste typ pennorna som jag någonsin har testat. Alltså du kan verkligen göra, alltså den är full on krämig. Men det ska bli spännande att se om det torkar ner på egen hand. Alltså jag älskar hur ögonsminkningen blev. Jag tänker att vi pratar lite mer om ögonsminket, för jag ska göra underfransarna sen. Och ni har bett mig att göra det på kamera. Så det ska jag göra. Men jag går och sätter på mig ett par lösögonfransar lite fort innan vi går vidare. Jag har en liten brynprodukt också som jag är väldigt taggad på. Så jag lägger i mitt brynvax. Jag använder ju det här från Depend just nu. Brow Lift Illusion. Svinbra. Jag lägger i det bara i brynen så ska vi testa en ny typ av produkt. Jag har visat hur jag lägger i det här 1000 gånger känns det som. Älskar i alla fall. Jag kommer länka det här nedanför också. Så sätt dig på ett par fransar och sen testar vi. Därför just. Vrom vrom, jag tar på mig ett par fransar. Jag använde ett par ifrån Eyelure. Nu fortsätter vi med basen hörni. Men jag satte i vaxet ifrån Depend på ögonbrynen som jag alltid gör. Och Isadora har släppt, nu ska vi se här. Jag tror att det är 4 färger, men jag har 2 här. Det är Brow Fine Liners. Och det är, ni vet, det här typiska tuschpenne brun grejen. Jag tror att jag ska använda soft brown. Och jag är så taggad på den här. Ni vet att jag har mina favoriter när det kommer till den här typen av produkt. Men den här har fått jättefina recensioner, så jag hoppas att den här är bra. Ska vi se färgen först? Jag tror att färgen är ganska bra på mig. Oh, den ser ut att blöda ganska mycket. Det kanske inte gör så mycket när det är en brynprodukt. Men ni ser då i alla fall. Nu ska vi se, jag ska ha en spolie först. Om ni ser här då i alla fall, så har ju jag väldigt mycket bryn, och de är väldigt väldigt täta och väldigt liksom, ja, vi har mycket bryn. Men om ni tittar här ute i hörnet så har jag lite lite mindre hårstrån än resten. Och det gör att där ser det lite håligt ut, eller vad man ska säga, mot resten. Så jag gillar att fylla ut i där ute. Så det ska jag göra med den här nu. Okej, den är väldigt pigmenterad. Alltså väldigt. Det är bra tycker jag på en sån här produkt. Jag skulle säga att den här är lite lite varmare än min naturliga färg. För jag har ingen färg eller så i brynen just nu. Okej, på mig ser den där färgen helt rosa ut. Det ser galet ut. Alltså den ser inte ens bara brun ut, den ser rosa ut. Det går inte för sig. Frågan är om jag ska se, om jag ska testa Topi, men vem har rosa bryn? Jag gillar verkligen själva applikatorn och så. Den här är precis samma färg, den som heter Taupe. Okej, vi testar lite ändå. Nej, den här är också helt varm för mig. Alldeles för varm. Det var ju synd. Men alltså jag kan inte, alltså jag hoppas verkligen att det syns, men den är typ, den är röda liksom. De är inte ens, bruna, de är röda. Så om du är rödhårig så kanske du skulle gilla den. But it's a no for me. Synd, för formeln var jättefin. Nej men kolla här vad jag menar på topsen. Jag tror att man ser det, jag ser det i alla fall. Alltså det är verkligen en röd tint. Inte en brun överhuvudtaget. Jättekonstigt, undrar om jag har fått någon dålig. Varför gör man röda brynprodukter? Ah, ja, det finns så mycket bättre grejer att köpa på Lyko. Så den kan ni skippa då. Synd, men alltså allt kan ju inte alltid vara bra. Vi har mer Isadora att testa. Och nu är vi på hydrating primer-steget. Isadora har gjort några riktigt, riktigt bra primers tidigare. Och jag är riktigt löjligt taggad på det här. Ni har sagt att den här är jättebra. Så jag har höga förväntningar. Ska vi se. Den har lite SPF i sig. Men kom ihåg att när man pratar om SPF, då är hela tanken då att du ska ha tillräckligt stor mängd för att få ditt fullvärdiga skydd. Och det, man använder inte så mycket av en primer att det ger något solskydd, förstår ni vad jag menar? Så, eller något, lite ger det väl, men inte mycket liksom. Den är väldigt, väldigt tunn och väldigt lotionig, inte som en gel liksom, och det gillar jag. Doftar lite, lite solskydd. Lämnar huden lite, lite kladdig. Jag tror att jag förstår varför ni trodde att jag skulle gilla den här.
Det står bara att det är hydration and protection for dry to normal skin types. Jag vill också säga att jag är positiv till solskydd i sminkprodukter, för att du får ju lite extra solskydd om inte annat. Alltså det är ju liksom inte minus på något vis. Och jag har verkligen, alltså, älskat Evis Daily Mousse nu. Och den finns ju också på Lyko. Min kod funkar också på det. Riktigt, riktigt bra produkt. Och superbra solskydd. Om ni vill ha ett bra solskydd så. Men den här känns bra. Svårt att säga någonting om en primer mer än att den känns bra. Sen hade jag lite svårt att välja vad jag skulle testa för någonting. Men jag tänkte, eftersom jag ändå är inne på så mycket Isadora spåret, så tog jag den här. Jag hade några andra alternativ från Essence och så, men jag tror att jag testar igen någonting annat sen. Men det här är alltså Isadoras nya BB Cream Beauty Balm. Och jag tog den här i neutral satin. Jag hoppas att den här är bra i färgen. Jaha. Jag gillar ju verkligen Isadora. Gud, den här var jättebra i färgen. Jag älskar ju verkligen Isadoras basprodukter. Jag tycker att de gör det jättebra verkligen. Jag älskar också förpackningarna med pump i sig. Jag har faktiskt en video här på min YouTube-kanal där jag testar alla Isadoras foundation som fanns då. Och alla finns kvar, tror jag. Oj, vad fin. Jag jobbar in den här med händerna förut, så kommer jag bara gå över med svampsen. Nej, men, och den är superbra om ni vill ha en bra guide till Isadoras foundation. Åh, jävla vad fin. Den här är lite mörk på mig. Det kommer inte göra någonting när allting är färdigt, tror jag. Jag tog med flit den mörkare av de två som jag trodde. För att nu kommer ju faktiskt solen och jag har börjat busa lite, du vet så. Men alltså, wow! Den är verkligen lättäckande, och det ska ju en BB-cream vara. Jag ska ta lite till bara. Och det ska ju verkligen en BB-cream också vara. Väldigt lättäckande liksom. Men den är jättefin, kolla finishen. Den har som en satinfinish. Alltså den är inte kladdig eller oljig på något vis. Däremot så har den ju en väldigt naturlig fin lyster i sig. Den har inte massa glans, men fin lyster. Och jag gillar ju som sagt att plocka på sån här typ av produkter med fingrarna. Sen går jag bara över med svamp. Och det här är ju då L.O. Cosmetics svamp. Jag hoppas att Makeup Stores svarta svamp kommer in i lager igen på Lyko snart. Ni vet ju att det är min ultimata favorit, men jag använder den inte så mycket längre, för att jag har en oöppnad som jag liksom inte vill öppna och göra ofräsch, för att jag är så rädd att den inte kommer in igen. Jag vill för alltid ha ett som jag kan jämföra med. Med det sagt, L.O. Cosmetics svampen är svinhärlig. Okej, den här BB creamen är så himla fin. Alltså verkligen, låg täckning, det är en BB cream, jämnar ut jättefint. Den har också SPF 30 i sig, och det är samma princip där. Att ni får ju SPF 30 om ni tar tillräckligt mycket, men det gör man inte av en BB cream eller så. Det står också att den är för alla hudtyper, och jag kan verkligen se det. Jag känner mig inte torr, kom ihåg att jag hade den återfuktande solskyddet. Jag har också Evi som är väldigt återfuktande, och jag har Estée Lauder's Revitalizing Supreme Plus i botten liksom. Så jag är väldigt väldigt återfuktad, men den känns inte uttorkad, ingenting, utan den känns superfin. Men här nere har den faktiskt pillat lite. Den är bara på min haka. Jag funderar på om jag hade någon annan hudvård på hakan, det hade jag inte idag. Kanske är det bara att jag är extra torr där. Jag ska se här. Men det är ingen annanstans som jag ser att den har pillat. Alltså, för er som inte vet vad pillat är, så är det liksom där det knorvrar till sig lite. Men jag tycker inte det. Det är precis här på hakan. Överallt annat så ser den jättefin ut. Jag ska låta den sitta lite grann och se hur den är. Den har pillat lite grann här, inte något jättemycket. Jag ser ingen annanstans. Men svårt att avgöra helt. Det ser fint ut, men ja, jag ska sätta på resten av sminket så ska vi se. Godkänt hittills, jag har den som sagt i färgen neutral satin. Och väldigt lätt att jobba ut. Men vi ska se hur den sitter när allt annat är på. Jag har en liten concealer. Och det här är faktiskt Maybellines nya concealer. Och det här är deras Super Stay Active Wear Concealer. Och jag har den i färgen, jag har köpt 11. Jag hoppas att den här blir bra. Okej, den var väldigt ljus. Ja, det gör inget. Jag skrapar av ordentligt på applikatorn så att jag inte tar för mycket produkt. Nu tar jag dock lite mer än vanligt på hakområdet. Jag tänker att den kanske ska få förhoppningsvis balansera ut att den har pillat lite där. Så jag bländar ut den där först.
Oj, blandar ut superlätt och superbär. Superlätt och superfint. Fin färg på mig också. Jag tyckte att den såg väldigt ljus ut först. Det här är det bästa med LO Cosmetics-appen tycker jag. Man kommer åt överallt för den här lilla tippen eller vad man ska säga. Jag vet inte riktigt vad det skulle vara för teknisk grad på den här Maybelline-concealern. Det står bara att den ska vara super stay. Alltså att den ska hålla jättebra. Och foundationen som matchar är ju typ väldigt, kanske inte fulltäckande men väldigt hög täckning. Och det tycker inte jag att den här är. Nu tog jag ett väldigt tunt lager för att jag bara har en BB-cream. Jag tror jag ska ta lite på näsan också. Jag har ju ganska mycket rodnad på näsan. Så jag tror jag vill balansera ut det lite mer. Även om jag inte tror att det kommer synas när rouge och bronzer och sånt är uppe. Eller på. Men jag skulle säga att concealern har en lätt täckning. Det gjorde definitivt att hakan ser bättre ut. Nu ser jag inget pillande eller att den har släppt någonstans. Jag ska som sagt gå igenom ansiktet noggrannare så här. Med allt smink på, men nu ser det riktigt bra ut. Concealern är jättefin, jag skulle säga att den är medium täckande concealer. Tänk lite Maybelline Fit Me täckning, men den är mattare. Och det tror jag kommer vara jävligt nice i sommar när man inte vill svettas bort för mycket. Och jag vill i alla fall inte vara för glansig i ansiktet. Alltså ni vet att jag har ju älskat den här, den finns ju också på Lyko. Jag har pratat om det massor, jag har gjort en TikTok om det, jag har gjort en Instagram Reel om det, jag har gjort massor med den här. Det här är NYX nya Bear With Me serum concealer. Vill ni ha en fulltäckande återfuktande primer, eller concealer, this is it. Men den här ser jättefin ut. Very much excited to use that again. Jag låter sitta lite grann medan vi fortsätter med krämprodukterna på ansiktet. Jag har ju typ inga puderprodukter egentligen idag för att jag vill ha det här fresh looking, super nice, snatched. Och idag ska vi då testa det här. Det här är Putty Bronzer ifrån Elf. Och jag har den i Tan Lines och Feeling Shady. Och jag tror att jag ska använda Tan Lines idag. Feeling Shady är betydligt kallare, typ mer som en contourfärg på mig. Men jag tyckte det var lite svårt att avgöra när jag beställde dem. Det här är i alla fall Tan Lines. Som ska vara, jag tror att det är den ljusaste, varma varianten. Den är inte så jättestor. Det är många som har sagt att den här är väldigt lik typ Chanels bronzer och sådär. Tvek. Alltså... Chanel och det är ju inte en putty formula. Så let's see. Jag kommer att gå in, tror jag. Jag tror jag gör så här. Ja, det tror jag. Jag gnuggar i svampen. Okej, fin färg. I can tell you right away. Men det här måste vara också en av de mest virala produkterna som vi sett in a while, alltså. Nu vet man att sommaren är här när kameror börjar... överhettas. Alltså jag, det är väldigt varmt idag. Och kameran överhettades. Så jag har suttit här en stund nu och väntat på att den ska kyla ner sig. Och jag håller då på att testa, ja, jag har kommit lite här. Putty Bronzer ifrån Elf. Och det jag kan säga är att jag vet inte riktigt varför den heter Putty. För den är ingen Putty. Det är bara en krämbronzer liksom. Men den är jävligt fin. Det måste jag säga. Färgen är magnifik. Okej, att jag valde färgen alldeles själv. Men den är jättefin och den är superkrämig och väldigt pigmenterad. Så a little goes a long way. Men super super fint. Som sagt, väldigt väldigt krämig och lätt att jobba med. Jag förstår varför den här lilla busen är så otroligt omtalad på typ TikTok, Instagram. Alltså överallt egentligen. För den är jätte jättefin. Okej, jag skulle säga att jag faktiskt inte har några klagomål på den här överhuvudtaget. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om BB-creamen. För att jag tycker att det ser lite fläckigt ut. Det kan vara färgen, alltså att jag valde en för mörk färg. Det kan vara det här pillandet som jag pratade om. Men... nej. Alltså det ser bra ut. BB-creamen ser bara inte fantastisk ut. Och på grund av det så ser inte... bronzen heller fantastisk ut. Men jag är faktiskt ganska övertygad om att det är BB-creamen, om jag ska vara helt ärlig. Men superfin verkligen. Jag har inga klagomål på den här. Jag förstår varför det är en superfavorit. Om jag har ett klagomål förresten, så är det nog att den inte är så stor. Alltså det är 10 gram, men förpackningen är lite... ja, det kanske inte är så osmidigt. Jag tänker typ om man har en stor fluffig pensel och så, men det kanske man inte använder lika mycket när det är krämprodukter. Jag vet inte riktigt. Det kan ni avgöra själva, men jag tycker i alla fall produktmässigt att den är väldigt, väldigt check. Och jag ska definitivt testa den andra färgen som jag har någon annan gång. Jag har dock ett flytande blush också. Det här är Revolution Super Dewy. Och den här har jag haft hemma
superlänge och bara väntat på att jag skulle testa. Det har inte blivit av. Det finns jättemånga färger, de har blivit också en riktig snackis på senaste. Så den här tänkte jag att jag också skulle vara. Till skillnad då från att lägga direkt på svampen så lägger jag på min hand. Jag hoppas att den här är ganska pigmenterad så att man får den här verkligen dewy-grejen. Men jag jobbar in det sen i svampen. Oj, ja! Kolla! Åh, jag älskar bra krämprodukter, det gör mig så glad! Speciellt nu när sommaren som kommer. Och jag brukar få frågor om det, varför jag tycker att krämprodukter är så mycket bättre på sommaren. För det lär inte sitta lika bra. Och det är sant, men... Oj, nu tog jag alldeles för mycket. Det är sant, men det är också mycket, mycket lättare att manipulera krämprodukter. Om man till exempel har krämprodukter och har ett par solglasögon och saker skavs av, då är det bara blup, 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 blup. Eller ha en liten svamp. Det är lättare att applicera... Det är lättare att applicera solskydd uppe på. Eftersom man behöver, alltså man behöver alltid fylla på sitt solskydd. Men extra viktigt såklart när man befinner sig i solen. Gud, den här var så himla fin. Jag vet att inte alla älskar starkt rouge, men jag har ju blivit team starkt rouge igen. Den här är skitfin. Och ja, det var jag skulle säga var i alla fall att det är mycket, mycket lättare då att manipulera sminket så att det ser fint ut igen. Och sanningen är att jag tror att det håller mycket, mycket bättre än vad ni tror. När ni som säger att en krämprodukt håller inte lika bra som puderprodukter. Det kanske det inte gör i vissa fall. Om du till exempel är väldigt, väldigt oljig. Och då menar jag väldigt oljig eller så. Men har du en bra setting spray och vet hur man jobbar in det. Så tror jag att du kommer verkligen undan med mycket, mycket mer än vad du tror. Okej, fy fasen. Jag ser så fresh ut. Jag hade ingen highlighter. Alltså jag satt och tittade lite, vad ska jag testa för någonting? Alltså jag kunde inte hitta en highlighter på Lyko som verkligen intresserade mig som är ny. Så därför tänkte jag prata om en lite ny gammal favorit kan vi väl säga. Det här är Infinity Highlighten ifrån LO Cosmetics. Och den är lite för mörk för mig. Jag tar givetvis highlighterpenseln ifrån LO Cosmetics som jag redan vet är helt fantastisk. Den är lite för mörk för mig när jag är mitt allra ljusaste. Men nu har jag lite brun utan sol kvar och jag har varit lite i solen. Och den här är bara så fin. Förtjänar så mycket mer plats på sociala medier än vad den redan får eller så. Den är jättefin. Det är faktiskt en av mina mest älskade produkter ifrån LO Cosmetics. Och den är... Det är samma som någon av färgerna i paletterna som inte jag kommer på namnet på nu. Jag älskar i alla fall den här, den är jättefin. Och den här highlighterpenseln är allt som en highlighterpensel behöver vara. Och jag älskar den så mycket. Går alltid över med en liten svampeluring när jag är färdig. Så, really lovely. Nu tänker jag ta den lilla blending brushen 303 och den gröna då från Lemonade-paletten ifrån Isadora. Och lägga under ögonen. Och varför lägger jag då det gröna? Det är en liten spegel här. Jo, det är för att jag vill ha mer grönt i looken. Så att det inte blir... Oj, vad fint. Så att det inte blir en blå och gul look. Det var inte riktigt vad jag... Svenska flaggan var inte riktigt vad jag var ute efter. Åh! De här är verkligen jättefina. Nej, och jag menar... Alltså de här skuggorna, de här ögonskuggorna när jag gör underögonen nu, de är inte liksom, vad ska man säga, det sjukaste pigmenterade jag någonsin har jobbat med. Det är de inte. Men de är fina, de applicerar jättefint, de är pigmenterade, de bländar ut fint. Alltså mycket bra tycker jag. Plus att de är inte speciellt dyra, så Isadora är ju väldigt prisvärt. Och det är inte alltid kanske om man använder lite mindre färg, då kanske man inte alltid vill ha en stor färgglad palett. Super fina verkligen. Jag ska ha en färg i min vattenlinje också. Och jag tror att jag tar den gula eller ska jag ta den gröna? Den heter i alla fall Lemonade Vibe och den gröna heter Zesty Lime. Men någonting som jag direkt har lärt mig med de här i alla fall, ta inte ut för mycket för de är väldigt krämiga så de går av ganska lätt. Där har ni den gröna som heter då Zesty Lime. Och den andra heter Lemonade Vibe, den är jättegul. Åh, gud. Jag tror att jag ska ta den gula faktiskt. Superfin även i vattenlinjen. Det är en liten stund innan den här videon kommer wrap upp. För jag ska dra ut mina lockar och det sen. Så vi ska se om de sitter kvar där. Jag upplever på kajalpennor i min vattenlinje. Antingen så sitter de eller så sitter de inte. Alltså de försvinner typ omedelbart. Eller så sitter de där hela dagen. Inget mitt emellan liksom. Så vi får se. Tills dess gör vi lite läppar. Och först och främst så såg jag att L'Oreal har släppt de här nya Glow Paradise läppstiften. Och jag hoppas att de är lika bra som Colourish Shine. Eller kanske ännu bättre. För att de fina färgerna i Colourish Shine, alltså de absolut finaste, de är alltid slut. Alltså alltid.
Så jag köpte den bara på Wim. Och det här är då färgen 191. Och så hoppas jag att den här är fin nu. Ja. Mer pigmenterad än vad jag trodde att de skulle vara. Jag trodde att Color Reshine är verkligen tänk färgat lippbalsam. Den här är krämig AF men jättefin. Okej, jag måste använda min egen kod och beställa hem 5 till. Kolla vad fin, alltså den är så. Ser ni vad krämig den är? Alltså det är helt vansinnigt. Oh my god, that is pretty. Mm, jätteåterfuktande. Jag känner verkligen det. Mm, luktar väldigt gott. Jag kan inte. Det här var alltså färgen 191, Nude Heaven. Sen köpte jag de här och nu kanske inte jag ska testa de här bara för det. För den här var så fin, men jag kanske gör den då. Det här är också från Maybelline, det här är deras Superstay Vinyl Ink. Det här är typ som glossiga åh gud vad gott. Glossiga liquid lipstick om ni tänker. Ska hålla jättebra, superpigmenterade gloss kan vi väl kalla dem. Jag köpte 2 stycken för jag visste inte om jag ville gå varmt eller kallt. Jag tror att jag ska ta lite av den här lite varmare. Det här är alltså då 15 peachy och den andra är cheeky 35. Jättefina, jag tror att jag ska ta lite ändå. Jag har dem ändå här. Ja, det matchade ju bra. Okej, super skönt. Tunn konsistens. Vad tyckte ni, var den här fin? Alltså, älskade det första läppstiftet. Den var väldigt lik i färg, det blev ju faktiskt otroligt vackert. Om jag får säga det själv. Vad tycker ni? Var det allt eller? Ja, det var det här med satan, hörni. Wow! Jag går och drar ut mina lockar lite grann och sen sammanfattar. Nej, lägg av! Det ser ut som att jag är värsta sommarpinglan, hörni. Alltså, älskar den här looken. Den är färgglad, den är stark, den är... Mm! I love everything about it. Vad har vi att säga då? Penslarna, verktygen etc. ifrån LO Cosmetics är jättebra. Det visste jag. Jag ville bara liksom informera er om att jag fortfarande tycker det. Och den nya designen är jättefin. Jag tycker att de har blivit mycket, mycket mjukare och mycket härligare. Och som sagt, jag är övertygad om att puffen, nu pudrar inte jag mig idag, men jag är övertygad om att puffen är mjukare än vad den var vid lansering. I have to check it out. Vad sticker ut som lite dåligare då? Definitivt vissa dåliga pennorna. Alltså jag är röd, det är rosa i mina bryn, vilket jag inte älskar. Jag måste också säga att BB Cream måste jag testa ut lite mer. Den ser väldigt fin ut nu när jag är färdig. Kan det vara så att den kratchar med primern? Kanske. Älskade dock primern. Men det absolut bästa tycker jag är de här pennorna. Ögonskuggan. Blushet, patty bronsen, jättefin. Skitfint och läppen är också riktigt fint. Så att de här kommer jag definitivt testa och använda mer. Jag är lite sugen på fler färger redan i den här, som sagt, Glow Paradise läppstiften från L'Oreal. Så I must say that I am excited. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort min kod hos Lyko om ni handlar någonting. Allting är länkat här nedanför. Det är Margareta15. Ger 15% på i stort sett allting hos Lyko. Och jag tycker definitivt att ni ska kika in det. För det är riktigt, riktigt, riktigt bra. Ha det så bra nu, så syns vi igen snart. Ha det bra, hej!